från Mentors. Egentligen räcker det med en. Sån här kan man typ... Nej, det kan du inte. Okay. Johan, det räcker med en. Ja, men jag vill ha fyra. Så men hur mycket ström har du tänkt köra in i den? Alltså sen... Hur många megajoule? In... Va? Hur många megajoule? Megajoule. Hur många har du tänkt dig? Ja, om fem. Fem megajoule i varje? Mm. Det är ju ingenting. Nej, men sen kommer jag ju skapa ett power network med mina sådana. Och då kommer jag ju dra in mycket, mycket mer. Vadå power network? Alltså, att jag får igång en massa biomass. Sådana som bara producerar sådana här buildcraft energy. Mm. Men ska du inte ha det här då? Jo. Vad ska du ha det? Men då? I ett annat rum. Det är till, det som kommer bli till vänster, om du fattar. Mm. I korridoren. Ska du ha såna coola batterier? Det är där jag egentligen ska ha mina fermenters och allt sånt. Och här ska bara vara tanks. Va? Här jag här bara storage. Storage. Jag är en sån här storage-nörd. Det är bara kul. Aha, det har så mycket storage. Fick jag någon brons. Får man propolis av såna industrials? Eller? Men nu får man, vad får man sån, vad heter det? Sticky... Ah, du, sticky combs måste du få tag i, Johan. Du behöver... djungelbin behöver du. Aha. Är det inte det man får sticky propolis av? Oh, de går in i miners back. Behöver du inte lite fler sån iron grejer skit? Vad? Behöver du inte lite mer sån här iron plates? Jo, antagligen. Men jag kommer nog att fortsätta jobba på detta off camera. Och så får jag mer... Ska jag köra in lite mer iron? Nej, jag avvaktar. Och sen kommer jag behöva... Det ligger lite iron plates här. 16 stycken gears. Johan, det ligger iron plates där. Okej. Okay. Var? I din sån grej. Ah. What do you know? Och gears görs. Var kör du sin ström till din sån massfab? Massfab? Mm, var är den någonstans? Den är min nether. Har du inte sett min nether? Just det. Hur går det för er då? Gjorde du tog upp min brons du? Mm. Det går rätt bra. Okej, okay, nice. Det är dit jag bara slänger in med all min scrap. Så blir det till... Jag ska läsa på lite om nuclear reactors. Gör det. Spoiler alert! Mm. But yes, it will include explosions. If you are lucky. Oh. Vill jag börja köra igång dessa med Pete? Jag kommer behöva supplier pipes i alla fall. Alltså Johan, jag har biofuel, bara fråga. Ja men, det är ju inte det som är själva grejen. Jag har så biofuel, David. Fast inte lika mycket som jag. Inte, men grejen är att jag ska producera en stor skala. Ja, men nu har du inte. Nej. Men du får sätta igång en ordentlig biproduktion också så du kan skicka ut. Ja, när jag har fått rätt sorter. Hur många gånger? Nej, men Joel, du behöver ju bara massa sådana honeycombs. Honeycombs? Ja. Vad finns recepten? What? Vad finns recepten? För vad? På Industrial Wiki. Längst ner? New to the Wiki. Nej. Jo, där kan du bara klicka på de underkategorierna.
Armors engines, nuclear component. Okej. Okay. Oh, det har uppdaterats. Nice. Så, supply logistics. Okej. Okay. Och, vad var det mer jag skulle ha? Jag ska ha biomass. Nej, bio engine. Vad heter det? Biogas. Då kommer vi behöva brons för det med. Jag vet inte hur mycket, men whatever. Antagligen lika mycket till. Så. Okej, nu, det blir jobbigt. Det var ekvationer här på hur det här funkar. Oj då. Vad då för ekvationer? Nej, det är ekvationer. Så H är lika med 2 stjärna P plus 1. Oj. Stjärna betyder det gånger då. Helt och hållet. Okej. Brukar vara så. H. Vad ser det för? Heat och energy. Så H är 2 gånger P. Vad står P för? Jag vet inte. P står väl för possibility. Alltså P när du räknar på sannolikhet. Till exempel. Mm, ja, okej. Okay. Single uranium cell. Quad uranium cell. Okej, så bronze gears. Oj, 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 jag gjorde lite för mycket. Whoops! Så. Biomass, gas, whatever. Och så kommer vi behöva... nej, jag kommer inte behöva... Vi kommer behöva 4 stycken lava cans. Och så tar vi sådär mycket. Tar dem. Okej, okay, nice. Nu vad vi kommer behöva... Jag kan juxa omkring med detta systemet sen. Så att vi får igång det och så kan jag visa lite vad det är. Jag har gjort. Nej, för det att fungera. Nej, wikin har inte uppdaterats. Ah. Eller jo, kanske. Du får hela tiden nytt hopp. Okej. Okay. Så, nu kan vi sätta in våra gages. Så, vad jag tänker mig är att jag ska ha ett par temporära... det här kan inte kännas tillräckligt. Temporära stationer. Nej, det är inte tillräckligt. Blast! Temporära stationer med... som skapar... biofuel. Jag skulle nästan kunna ha dem... här faktiskt, just nu. Bara för att kunna demonstrera. Okej. Okay. Nej, inte så. Fy, inte så. Fermenters. Ska man säga 1, 2, 3, 4. Så. För fermenters, ifall ni inte visste, skapar bio... biomass. Ifall man kan göra uranium blocks. Ja, jag vet. De ser ut som någon slags kärnreaktor nästan. Och så sätter vi in lava. För biomass behöver lava för att kunna värma dem. Och du säger att... hur var det? Att den här lavan... den räcker mycket. Och den kan ta slut efter ett litet tag. Och sen så... du kan... inte lite tag, det går ta ganska långt. Okay. För annars så försvinner knappt denna lavan. Så du behöver oftast bara en bit. Och jag använder biomass cans här. Men alltså till slut så kommer vi se till så att... det blir mycket billigare. Ja. Ah. Och men till slut så kommer vi se till så att det här bara pumpas in med pipes. Så vi slipper slösa massa tin såklart. Och vad dessa kommer behöva är att dessa kommer behöva pipes här inunder. Som är utav typen supplier. Och här är faktiskt uranium ore. Så det vill jag ha. Give me that. Okej. Okay. Sådär. Och nu så ska jag bara dra detta. In under. Och in. I hit.
Men antagligen bara under här. Och in i min ledning. Och här kan jag bara sätta pipe. Och pipes längs med här. Och den ledningen som går där, det är den som går till min bas. Som gör så att jag kan använda mina fina request pipes. Som är här. Så jag ser allting som finns i min bas. Okej. Okay. Så nu sätter vi bara tillbaks dem. Och allt här. Och sen så ska vi bara hämta en del och ladda upp vårt backpack. Så jag har aldrig sagt tillbaka. Så, jag har hämtat allt jag behöver. Jag håller bara på. Och fyllt på här med alla saker som behövs för att dessa ska fungera. Så ifall vi kollar här så borde denna ha fått, jajamensan, få kompost och rubber tree sapling. Så jag kan lägga in det här. Där. Så får ni lite vatten. Och nu, ifall jag skulle sätta på ett par spakar på det hela. Eller på denna till exempel. Så skulle den alltså börja producera biomass. Biomass. Och detta behöver vi sen transportera ut och in i dessa. Och jag ska alltså se så att om jag bara kan. Den gör det fort. Så jag ska se om jag kan fixa det lite snabbt och fixa det här systemet så att vi kan kolla på det innan avsnittet tar slut. Och så är jag strax tillbaka. Okej, nu så kan vi se den coola animeringen som kommer när man häller i det. Oh my god, that's so awesome! Vi sätter igång denna. Och den kommer börja producera ännu mer biomass. Åh, vadå? Är det en cool animering när om du startar den? Eller hur ser det ut? Nej men... Sorry, shit. Jag kan inte äta när jag bjuder in. Nej men alltså, det är en cool... Va? Är det du käkar nu? Mm, jag käkar rostad majs. Med chilismak. Nej men Industrial Craft Weekend har inte uppdaterats. Nej men det är sån typ stråle. Det ser ut som den verkligen är som en kran man häller på så. Mm, cool. När det kommer in i tanken och sen så ser man ju liksom leveln, hur mycket liquid som finns där i. Mm. Så det är det som är det coola. Och det är lite av en grafisk bugg att det går ut i glaset också. Men det ser ändå rätt coolt ut. Man märker inte det. Men det är ju för att glaset ska ju diska ut som att det bara går ut hit. Så det är ändå rätt okej. Okay. Så detta kommer jag att försöka få igång så att det är lite bättre. Jag försöker med att bara visa för er hur det kommer att vara. Och så kommer jag ha flera sådana där inne. Och de kommer då alltså att pumpa massvis med biomass in i dessa tanksen. Och de kan vi sen göra till, för biomass är ett väldigt effektivt bränsle. Man kan faktiskt göra det så det funkar till combustion engines också. Ja, man kan göra det till biofuel. Man kan också göra bio liquid supplier pipe, så man kan göra så att dessa blir supplyade med liquid. Eller dessa. Så det allting kommer funka. Och det kommer funka jättebra. Och så får man den här som en liten bonus. Tack, Covert Jaguar. Så vad får man som bonus? Ah, tanksen. Nej, alltså du får komma hit och kolla på det. Det är rätt coolt. Jag kan tepa dig om du vill. Fall du är långt ner i en branch mine. Nej, jag är nere i min källare. Men det är ganska långt ner också. Ska jag tepa? Mm.
Kolla här. Kolla på den. Det var lite coolt. Ja. Jag bara älskar det. Den lilla... Så med det så slutar vi här. Tackar för oss. Mm. Hoppas vi ses nästa gång. Bye bye.